Hej alla mina kära små prenumeranter på min kanal. Sett att det har kommit in några nya också. Idag så ska jag göra en video där jag pratar om 10 saker om mig. Vi kan ju börja med nummer 1. Och det är att jag är livrädd för spindlar. Och det passar ju jättebra när man sitter här ute under ett tak där det är spindelväv lite överallt. Och ja, än så länge kryper det ingen spindel här, och det har jag jävligt tur med. Och det är ju inte vilka spindlar som helst heller. Men jag kan säga att långbenta spindlar, de har jag ju ingenting emot. Men kommer en typ spindel som är typ så här stor, kanske typ 1-2 cm, då får jag panik och hämtar för största grejen och boom, slår till den eller någonting. Eller ser jag en spindel som är kanske så här stor, som kanske är en halv decimeter eller så här stor svart sak, då får jag också panik, för de tycker jag inte om. Nummer 2 är att när jag ska bada och så här, och ni som har sett den videon innan, by the way, när jag berättar att jag inte vill vara på utvatten, då ska jag förklara det, ni som inte vet om det och inte sett. När jag, liksom jag gillar att bada, och men jag gillar inte att vara där är djupt vatten där jag inte ser eller når botten, för då får jag panik. Och ja, jag kan simma ifall ni undrar och tror att kan inte hon simma. Jo, jag kan simma, men jag tycker bara inte om det. Liksom det, jag vet inte, det är väl, jag har nog sett på för mycket såna här filmer där såna här stora fiskar och som biter tag i folks fötter och gud, allt, så jag har väl fått en sån här noja. Men det finns ju inte såna här i Vänern, om man säger så, som kommer och biter, så de skulle nog vara rädda för mig om jag kommer med mina jävla ben där. Och men i alla fall, nej, men det är därför som jag, till exempel som jag sa i min förra video när jag flöt på, ja, den här grejen i vattnet, att jag tycker det var enda grejen, eller enda sättet för mig att kunna vara på djupt vatten, jag flyttade omkring på luftmadrass helt enkelt, för att jag skulle hellre föredra att vara där jag ser och når botten. Nummer 3. Jag kan stå på händer. Och hur många av er kan det? Jag tänkte jag skulle ta och bevisa det. Så, ja, det finns någon, en del av er som säkert kan stå på händer där ute, men det är säkert inte många av er som inte kan, och då får man öva. Och det var ju länge sedan jag stod på händer, men häng med så får ni se. Och jag älskar allt som har med palmer att göra. Man kan ju säga att jag har fått en dille på palmer, eller vad säger man? Jag älskar ju helt enkelt utomlandskänsla här hemma som jag har då. Och jag har samlat inte bara den här tapeten, eller vad man ska säga, samlat. Jag har samlat andra palmtyper hemma som jag kan ju ta och visa er det. Jag har en ljusslinga med palmer, till exempel. Tända den. Så. Lyser den jättefint här. I gången till mitt till överrum. Här har vi guldpalm. En guldpalm till. Älskar guldpalmer. De är väldigt snygga. Snygg elefant också, by the way. Jag har 2 stycken ljuslyktor med palmer på. Här. Också väldigt snyggt. Jag har ett väldigt snyggt sängklädesplagg här som är lite så här palmstuk, eller ja, det är såna blad kan man väl säga. Väldigt matchande med min tapet då, i mitt sovrum kan man säga. Väldigt matchande faktiskt, tycker ni inte det? Sen så har jag en väldigt snygg låda jag köpte på Åhléns under förra veckan. Lite palmbladstuk på det. Väldigt snygg också tycker jag. Jag har den här snygga lampan, också lite så här palmbladsstuk, liknande djungelbladsstuk. Väldigt fin tycker jag också. Nummer 5 är att jag samlar på tigrar. Jag har ju en snygg tigerkudde här, jag har en tigerfilt här, jag har en annan tigerradiofilt här. Och jag har ännu en tigerkudde här. Och inte bara det, jag har sökt en tiger här också. Gosedjur, tiger, de är alltid lika gulliga de också. Allt med tigrar. Jag har en fin tigermatta till exempel.
Jag har dessa ljuslyktor, en tiger där och jag har en tiger där. Och jag har en tigerlykta här. Väldigt fin. Lyser väldigt fint när man har ett orange ljus. Det är också faktiskt, för då matchar det med tiger som är orange, den här i alla fall, eller vad man säger. Jag har den här filmen, Berättelsen om Pi, och där handlar det om att det är en tiger med på hans resa, vilket jag tycker är så himla gulligt. Här har jag kort på tigrar också. Det kortet fick jag min moster och hennes man. Det är lite 3D. Kanske inte så lätt att se, men ja, så. Två kort där jag har på tigrar. Här hade vi en hög av tigrar, 3 stycken. En stor här. Oj, lite vindögd, men. Och så har vi en mindre bredvid här. Tycker jag är väldigt söt faktiskt. Och en tigermatta. Och de här ögonen är inte alltid väldigt creepy. För vart man tittar på de här så följer de med överallt. Titta här, det är rätt creepy. Kolla här, det ser ut som att tittar på mig. Det är jättecreepy det här. Och så har jag en tiger här hängdas vid sängen. Som ni kanske såg även när jag filmade lampan lite. Så har vi en fin tiger här. Fick jag för länge sedan av pappa när jag var mindre, när vi var på något ställe. Jag vet inte, kommer inte ihåg vart, men. Och här har vi två jättesöta tigrar också. En vit tiger om inte annat. Är man en tiger lover, då älskar man att samla på allt som har med tigrar att göra. Spelar ingen roll om det är gosedjur eller saker eller vad det nu kan vara. Här har jag två tigertofflor till exempel. Jag har inte gått med dem så mycket, men jag har dem där bara för skojs skull. Ifall att. Sen så har jag ju ett tigerlinne. Måste man ju självklart ha när man älskar tigrar. Jag höll ju på att glömma det också. Jag har ju en kaps med en tigeransikte på. Fast märket är ju Ed Hardy, men det är fortfarande en tiger på den. Det är aldrig fel att bära en sån kaps heller. Nummer 6 är att jag samlar på drinkpinnar. Där har vi en väldigt massa kan man ju säga. Som sagt, jag älskar att samla på drinkpinnar. Jag har en hel del här. Och en massa. Till och med en, två nakna, halvnakna män. Jag har en naken kvinna på drinkpinnar. Ganska snyggt. Sexigt och inte annat. Och så har jag på nästa hylla här nere. Drinkpinnar här. Kan vara bra att ha när man gör drinkar någon gång. Och de här, ja. Ja. Små penisar. Och lite skojsamt så. Här har vi små kaniner också. Och här har vi lite såna här paraplyn och lite svärd och vad det nu kan vara. Och lite sånt. Så kommer vi hit ner så har vi ytterligare lite mer drinkpinnar och drinksugrör som man kan klassa som drinkpinne också kanske. Och så lite drinkpinnar med hjärtan. Jag har lite såna här. Lite mer paraplyn och såna här grejer. Kan vara kul att ha. Och så kommer vi till sista hyllan längst ner här. I ett glas har vi också en hel del drinkpinnar. Flamingos. Och just det. Palmer också hade jag här. Jag glömde ju säga att jag hade drinkpinnar i palmer. Ganska käckt, eller hur? Då tar jag nummer 7. Att jag är väldigt mörkrädd. Och det passar ju också bra när man sitter här ute på balkongen. Fast det är ju lite skillnad då när man har ljus här ute. För jag skulle nog inte sitta här i helt kolsvart och bara, ja, filosofera i mörkret här ute. Då skulle jag nog ta med mig ljus. Eller så har jag ju en ljusling att handla upp i här. Som inte ni ser nu, men i alla fall. Och apropå mörker, jag skulle nog inte palla gå ut och gå själv här ute. För att det räcker med att man har noja för spöken och så. Inte för att jag tror att det finns. Men det räcker med att här nedanför området bara någonstans åt det hållet. Så finns det några, vad heter det? Utombord, inte utombordes, men lite åt sidan, vid sidan av kan man säga. Ett par antal gravstenar. Och jag har alltid varit nyfiken när jag går förbi på dagtid. Vilka år som de är, alltså som folket som ligger där dö när de dog och sådär, men jag har aldrig riktigt gått nära de gravstenarna för jag får en creepy feeling med att jag kanske tar med mig någon spöke hem då, men går där på deras, man vet ju aldrig, nej men i alla fall, och
Men när ska man ta sig, om man känner att man vill ta sig en kvällspromenad, då ska man ju helst gå, inte själv i alla fall, då ska man väl hoppas få med sig någon kompis eller någonting sånt där, men jag känner in... What the fuck hände? Okej. Ja, alltså inte för att ni ser i det här mörkret, men just här någonstans, inte så lätt att tyda, men i alla fall, någonstans här. Varför ni undrar varför jag blev så chockad för varför jag såg ett stjärnfall där. Och det lös som värsta regnbågs... Alltså jag fick en chock. Det fan att inte det kunde hända igen. Varför var det tvungen att hända mitt under inspelningen? Alltså ja... Bara för att det blev mörkt. Alltså det är ju mörkt här när jag filmar. Men det var just här ovanför. Ovanför typ här någonstans jag såg det. Varför ett sånt tillfälle händer när man filmar och man inte får med sånt. Det är helt otroligt. Åh, herregud alltså, shit, mitt i allt filmande, när jag skulle berätta om hur mörkrädd jag var då, det är synd att man inte hann och filmar det, för det är, alltså, och jag skrev till min kompis Erik då bara om detta, och jag, och han bara, då skrev han typ, då har du vittnat om en asteroid, någonting, eller ja, något sånt där planetfall eller någonting, för det var verkligen tydligt ut i luften. Det var som ett skarpt vitt streck så här, bara, så här, och så liksom skiftade det svagt regnbågsfärgat liksom. Alltså jag skojar inte. Det, alltså jag vet inte. Det är ju inte ofta man får vara med om det här, och så mitt i, alltså ja, moving on. Apropå mörkrädd, som jag sa, det är att man ska inte gå själv när man är ute om man vill ta kvällspromenad. Och som jag sa att, tidigare, att det är massa döingar som är nedanför där. Går man förbi det, då får jag en creepy känsla att det kanske spökar där. Och ibland har jag kanske tagit cykelturer på sena kvällar för ett tag sedan, för någon annan sommarsänd eller någonting, och jag skulle cykla där. Klockan kanske var typ 9 på kvällen eller någonting, så jag skulle cykla hem från affären då. Det var typ på den tiden då när det började bli lite mörkare ute. Och då får jag den här känslan att jag vill cykla i mitten av vägen bara för att... alltså jag klarar inte av att titta mot dem där, för jag tycker det är så här creepy liksom. Så jag försöker titta rakt fram när jag cyklar och upp mot mig liksom. Hej, hej, det bor jag ungefär. Men det var det jag skulle säga angående att jag... väldigt mörkrädd, men just det, jag glömde en sak till. Varenda gång när jag ska gå och lägga mig så var jag också lite såhär... inte för att jag tror att det skulle hända någonting inne i mitt lya här, men... ja, alltså... Jag brukar ju typ såhär, som vanligt bara släcka ner överallt och sådär, men... ofta så brukar jag i alla fall ta mobilen och ta upp ficklampan för att lysa så att jag ser, så att jag har typ... ja, till och med låst dörren för att vara säker. Och det här, och lysa omkring liksom med ficklampan i alla rummen och sådär, så att jag vet att jag verkligen tar att... ja, med den grejen jag bara gör helt enkelt, bara för att kolla runt liksom. Så jag brukar gå in som vanligt, och så när jag ska gå så, så brukar jag alltid stänga min rumsdörr, för att jag vågar inte ha den öppen. Det är också en sån här grej liksom, som jag hade, som en sån här grej jag bara hade, som när jag var mindre, när jag sov hos mamma, eller när jag bodde hos mamma när jag var liten och sådär. Och ibland ville jag till exempel ha dörren öppen, och då ville jag att hon skulle ha den på glänt, och ibland ville jag att hon skulle stänga dörren när jag var liten. Men nu liksom när man bor själv och allt det här, då liksom, eftersom man ändå bor i en tvåa och liksom då man är så nojig som jag är, så nej, men då vill jag ha dörren stängd helt enkelt, för jag kände att skulle jag ha dörren öppen liksom, och så är det liksom korsvart i hela lägenheten, då får jag en känsla att någon står och kikar in, och det är, jag gillar bara inte det liksom, alltså, det finns ju ingen här, men ändå får jag den känslan, och det är inte roligt, så därför föredrar jag att ha rumsdörren stängd. Och sen det roliga är ju då också att jag ligger, inte nu för tiden när det är så jäkla varmt, men jag brukar liksom lägga täcket oftast nästan ända här uppe på mig, så sover liksom lite så här, och sen så ligger jag med ansiktet mot väggen. För jag känner mig typ tryggare då, eller på den vänster antar jag. Jag vet inte. Och så brukar jag ha någon slags bra musik på och lyssna till en typ boombox eller stereo eller vad man ska kalla det, så jag somnar bättre. För jag kan inte sova i ett tyst rum, för då blir jag också nojig. Och det har ju lite med typ den mörkrädskänslan att göra. Nummer 8 ska jag då prata om att jag har höjdskräck. Och
hur ska jag då förklara detta? Alltså, jag vet inte om det går att jämföra till exempel om man åker karusell. Alltså jag åker inte till exempel uppskjutet, det är för högt för min del, då skulle jag få panik. Jag klarar ju av att åka berg- och dalbanan, men det är likförbannat jävligt högt upp. Och jag känner ju av den där höjden alla de gånger man har åkt berg- och dalbanan, man väl ska upp för backen när man sitter där, så ska man titta ner så här. Och då känner jag det i hela kroppen ända här uppe liksom. Men det är inte den känslan ändå, men jag skulle nog aldrig klara av att liksom vara högt upp på en skyskrapa eller... Eller jag skulle inte till exempel våga åka, eller ja, det finns ju inte längre, men det fanns Lisebergstornet, det har jag i alla fall åkt förr när det fanns. Och det var ju lite läskigt faktiskt, för när man satt där och skulle titta på utsikten, för det gick ju liksom sakta runt liksom så här, så man kunde se utsikten över hela Göteborg liksom. Och ja, och så när man skulle titta över kanten så här ibland, då kände jag att nej, då sitter jag hellre bak liksom stel i stolen så här, för att det går bara liksom inte. Jag, det kändes liksom, jag får lite här skräck, ja, höjdskräck helt enkelt. Sen till exempel om man ska stå högt upp på ett tak på hus och sådär, ja, det är ju en annan typ av höjd, men ändå är det liksom höjdskräck. Och går jag för högt upp på en stege till exempel någonstans, så ja, då får jag också lite höjdskräck, och då känns det som att typ jag är rädd att kanske stegen ska typ trilla bak eller vad som helst. Så jag får ju panik, och då vill jag att någon ska stå och hålla i en stege till exempel, om jag ska klättra upp en stege någonstans, vart det nu kan vara. Men ändå liksom är ju inte det riktigt samma känsla som när man åker karusell, för man glömmer bort stunden där att det är högt, och man har ju bara roligt. Om man i övrigt av höjdskräck liksom, så skulle jag inte vilja, som jag sa tidigare, upp på en skyskrapa eller typ sådana höjder. Och jag skulle nog aldrig våga åka luftballong. Då hade jag nog blivit snurrig i huvudet eller svimmat kanske. Eller inte snurrig i huvudet, men jag hade nog svimmat. Vad har vi mer? Flygplan, ja, det är ju fan mils högt upp i luften, men det är inte riktigt den samma känslan tycker jag. För att utsikten när man tittar ut genom fönstret där, om man nu får fönsterplats, vill säga, det är ju riktigt nice tycker jag. Men det är inte den samma känsla som att titta liksom ner liksom sådär, för då man känner sig liksom trygg i flygplan i alla fall och så. Men annars så, nej, men övriga höjder som man ser som jag berättade, det pallar jag bara inte. Då får jag ju svindel bara helt enkelt. Jag gillar, eller snarare älskar, att resa. Jag menar, vem gör inte det? Jag har varit utomlands i cirka, ska jag säga, Spanien, Turkiet 2 gånger, Bulgarien 1 gång, Paris, det borde ju räknas, eller? Och sen, vart är det mer jag har varit? Jag tror inte jag har varit på fler ställen. Ja, 5 platser. Spanien 1 gång. Turkiet 2 gånger. Ja, Paris och Bulgarien. Det är alla ställen. Och jag kan säga att Paris, dit åkte jag typ när jag var liten. Jag kan ha varit kanske 7-8 år någonting. Och då åkte vi lång husvagnssemester på den tiden. Mamma var gift. Och det tog lång tid att komma dit, det kan jag ju säga. Och det var väldigt upplevande att vara där. Jag har till och med en bok från Disneyland Paris där. Och jag minns när jag var liten, då åkte jag spöktåget där. Och det var ingen hit för mig, men jag orkar inte förklara det. Det blev för långt då, i alla fall. Men jag åkte en hel del karuseller där i Paris också. Men jag hade, ja, det är väl utomlands oavsett, men i alla fall. Och senast jag var utomlands, Bulgarien då, det var 2009 med bästa kompisen Elin. Och jag var väl där en vecka ungefär. Och dit vill jag jättegärna igen, alltså. Jag trivdes på det hotellet där, alltså Hotell Kristall. Jag kan ju lägga in några bilder vid sidan av här någonstans, så får ni se på dem.
Men i alla fall. Ja, alltså dit vill jag igen. Alltså jag håller på att spara upp den resan nu. Att bero på resa. Jag har inte hunnit så långt. Men jag ska faktiskt försöka få upp den resa inför nästa år. Kanske inte. Om det nu blir en lika varm sommar nästa år. Så kanske jag väntar tills det blir ut kanske hösten. Så jag kan nog spara till hösten nästa år. Så hoppas jag att bästa kompisen Elin blir med mig då. Så Elin, om du ser det här, snälla försök spara till en resa du med, så åker vi utomlands till samma ställe. Same place, same hotell. Det skulle jag jättegärna vilja. För att, alltså, visst, ja, där i Spanien som jag var också när jag var mindre, det var ju också trevligt. Men, och sen Turkiet var ju också trevligt där jag var båda gångerna. Men jag föredrar nog faktiskt hotellet i Bulgarien där jag var. Det var nog det bästa jag har varit hittills. Ärligt talat. Så nästa år när jag reser dit, så kommer jag absolut filma nästa år när jag är utomlands. Och då kommer ni få se när jag är utomlands. Men det är långt kvar till reset, nästan lite mer än ett år. Så jag hinner filma mycket mer innan dess. Så vad det blir, det vet man aldrig framöver. Men det var väl det jag skulle säga, att jag verkligen älskar att resa och jag älskar liksom den här känslan med alla palmer ute på polerna liksom som man badar i. Och, men havet brukar inte vara så förtjust i att bada i, för att sist vi var till Bulgarien och Elin liksom var i vågorna där, gud, hon höll nästan på att bli mest i vågorna. Det berättade hon för mig då, det var nästan hemskt alltså, men det var tur att hon klarade sig. Och någonting som jag tyckte var lite jobbigt en av dagarna där, det, när vi låg på stranden, jag kommer inte ihåg vad stranden hittade som vi låg på, men det kom ett antal knott och höll på att bita sönder skallen på mig, kändes det som. De var liksom här och bet, de var ju värre än de svenska knotten kan jag säga. För mina knott, de biter hit och dit, man får såna här knottmärken, och, men de här knotterna i Bulgarien, de var 10 gånger värre kan jag säga. Konstigt att det inte var så de andra dagarna som man solade liksom, men det var väl det jag hade att säga i alla fall. Fortfarande, I love traveling. Och sista punkten, nummer 10. Jag älskar att sova länge på förmiddagarna kan man säga. För jag brukar väl sova ungefär till ibland faktiskt 12:30 kan man säga. Men ibland brukar jag faktiskt ställa klockan på mellan 10:30 och men det slutar ändå med att jag ligger och snosar till klockan blir 12. Så trött är jag, men det är bara gött att sova länge när man är ledig. Lång semester, vad man nu kan kalla det för. Och det är så bara gött att ligga kvar här i sängen bara ett tag och snosa innan man går upp. Så jävla gött. Så, detta får la bli, vad säger man? Ja, som sagt, det här är då sista punkten på allt om mig. Så då har ni fått veta alla 10 punkter om mig och lärt känna mig lite på vad jag gillar och vad som jag inte gillar. Så jag hoppas ni har gillat den här videon i alla fall och tryck gärna massa tummar upp. Och släng gärna några kommentarer nedanför här och glöm inte och fortsätta att prenumerera och glöm för fasiken inte att tryck på lilla notisklockan i hörnet här nedanför så att ni får en notis för varje gång jag laddar upp. Så ses vi nästa gång det kommer upp en ny video. Jag vet, jag kom på nu faktiskt att det var nästan 2 veckor sedan som jag gjorde en video, så jag tänkte nu är det ju dags faktiskt. Men jag ska försöka bättra mig på det. Men i alla fall, vi hörs till nästa gång jag laddar upp, så bye bye!